13, 78, förrän funktion gäller att f av 0, sektor där, är lika med 3. Alltså jag har en punkt som är 0 och 3 betyder det. Och den andra, f av 1, är lika med 5. Det betyder att jag har x som är 1 och y som är 5. Bestäm f av 2 om funktioner är en linjär funktion. Så vi måste först leta efter linjär funktion. Så ska vi titta på a. Linjär funktion betyder att y är lika med kx adderar med m. Vi ska räkna k. K är y sub 2. Så tar jag med y sub 1 dividera med x sub 2. Så tar jag med x sub 1. Så tar vi y sub 2. Tar vi 5 först. Så tar jag med 3. Är lika med att dividera med 1 så tar jag med 0. Så har vi 2 dividera med 1 så har vi 2. Det är vår k. Nu ska vi använda den här eran m redan. Här är eran m redan. Men för att visa till er varför. Så jag ska använda den 3 är lika med 2 multiplicera med 0. Och där har vi en m. Alltså jag ska använda, jag har använt den punkten. Y är 3 och x är 0. Så ser ni att den här är 0. Så har jag bara m är lika med 3. Så det här som jag har sagt, det är redan är en m. Då har vi y är lika med 2x addera med 3. Eller i funktionsbeteckning f av x är lika med 2x addera med 3. Nu ska vi räkna f av 2. Det är den som de vill att vi ska räkna. Så 2, vi ser med 2, addera med 3 är lika med 7. Så f av 2 är lika med 7. Ska vi titta på b då? Så har vi ska vara exponentiell funktion. Så ser ut så här. Y är lika med c multiplicerar med a upphöjt till x. C hittar ni här också. Varför det? Ska titta så att vi har 3 är lika med c multiplicerar med a upphöjt till 0. Och det här är 1. Så har vi c är lika med 3. Nu har vi y är lika med 3 multiplicerar med a upphöjt till x. Och då kan vi använda den här punkten. Så y är lika med, nej förlåt. Fem är lika med 3 multiplicerar med a upphöjt till 1. Då har vi om vi dividerar båda led med 3. Så a är lika med 5 tredjedelar. Jag vill inte använda decimaler. Därför det blir aldrig exakt. Därför det här är exakt. Så har vi y är lika med c som är 3. Multiplicerar med 5 tredjedelar upphöjt till x. Det är mitt a. Jag ska använda det som det är. I funktionsbeteckning f av x är lika med 3 multiplicerar med 5 tredjedelar upphöjt till x. Kanske ni tänker att man kan stryka de tre orna. Nej, därför den här har upphöjt till x och 3 har ingen. Så det får ni inte göra. Så f av 2 nu är lika med 3 multiplicerar med 5 tredjedelar upphöjt till 2. Och sen ni kan använda er en miniräknare. Så har vi 3 multiplicerar med 5 dividerar med 3. Parentes skulle jag göra upphöjt till 2. Och jag fick 8,3. 8,3 f av 2. Vill man använda exakt så blir det 8 addera med en tredjedel. Så har jag 3 där. 3 så har jag 25 tredjedelar. Så 8 och en tredjedel. 24, 25. Yes. Om er lärare vill ha exakt svar.